för Almtuna. Pressas av Karterud. Det här skottet som går i mål! 23 sekunder! Och Västervik tar ledningen här i Uppsala. Ja, det var en matchinledning. Är det Karterud då som styr in det här skottet? Ja, vilken kvittering av Milton. Han lyckas knäppa iväg det här skottet i bortre krysset. Blomqvist. Flod. Blomqvist, vilket skott! Ja, det bara dundrar upp i första krysset. Och Christian Blomqvist sätter i pucken för Almtuna. Se om Almtuna då kan konstruera någon offensiv. Ja, det kan man ju. Ja, var tog den där pucken? Det var Valorani som skickade pucken mot mål. Och den hittade också in i mål. Ska Västervik kunna hitta på något nära Pettersson kan nå den där passningen. Men då är ett friläge då för Forsberg. Ja, han har ju en strålande säsongsinledning bakom sig. Och här drar han vackert och ger Almtuna en 4-1 ledning. Almtuna bryter en tre matcher en lång räcka av förluster och vinner här 4-1 mot Västervik.